vi istället prata om fenomenet som det står på bokens omslag här. Ingvar Kamprad, en bok om hans liv. Mm. Smålänningen som grundade IKEA gick bort i januari i år. Men hans arv lever ju i allra högsta grad vidare, inte minst i den här boken. Vi är också glada att välkomna hit Anders Ström, författare. Välkommen också Sven-Erik Bucht, vår landsbygdsminister, och Lars-Johan Jarnheimer som är styrelseordförande för Inka Holding. Du har en lång karriär inom IKEA också. Hur gammal var du när du började? 22. 22. Och sen här ett uppehåll på 25 år. Ja. Mm. Kan du berätta om ditt allra första möte med Ingvar Kamprad? Ja, allra första gången det var när jag jobbade i Tyskland. Och då kom det en sen kväll, så kom det någon och knackade på fönstret. Och då sa han, hör du, jag vill komma in och titta på varuhuset. Okej, så här, ska jag tända upp? Så här, är du inte klok, pojk, sa han. Vad tror du det kostar att tända upp ett varuhus? Ger man ficklampa? Det var mitt första. Det är min första kontakt. Och du som är snål själv förstår det. Anders Ström, som har skrivit det. Varför har du gjort det? Ja, jag ville fånga en levande bild av personen och människan Ingvar Kamprad. Och det var det jag var nyfiken på, vem han var bakom rubrikerna. Saknas den bilden av honom? Ja, jag tycker det. Och framförallt under de senaste decennierna så har det varit mycket fokus på annat. Men jag tycker att jag ville beskriva honom som den verkligt stora entreprenör och Sveriges främsta entreprenör genom tiderna. Det är så lätt att, i Sverige att säga en av de främsta, men han var verkligen den främsta, hittills i alla fall. Tycker du att du lyckades fånga nyckeln bakom hans entreprenörskap? Ja, men jag tror det. Vägen jag valde för att närma mig honom var ganska intressant. Med vänner och kollegor fick jag en bra bild av honom, tror jag. Genom att intervjua dem och prata och ha samtal, precis som han hade. För att lära sig saker och vara nyfiken hela livet. Men jag hittade en del av hans drivkrafter, tycker jag. Och han hade en extrem drivkraft att åstadkomma något, att bygga något och att bli något tillsammans med sitt företag. Han växte ju ihop med företaget. Och det är ju en beskrivning av drivkraften, men det är ingen förklaring var den kommer ifrån. Och en sån drivkraft kan ju komma ifrån dåligt självförtroende eller en hunger efter pengar eller något sånt där. Sven-Erik, vad har du bidragit med i bilden till Ingvar Kamprad? Men jag tror inte drivkraften var pengar, för det var nog ändå att uppfylla andra saker i livet. Och inte minst att driva framåt det här företaget. Alltid göra saker och ting bättre och bättre och bättre tillsammans, som han alltid sa. Han sa att jag har aldrig hört han säga jag ska göra det. Han sa att det här ska vi göra tillsammans. Mm. Hur möttes ni? Eller vad möttes ni i, kanske jag ska säga? Det var i början av 2004. Jag var ju kommunalråd i Haparanda och som alla kommuner drömde vi om att få ett IKEA-varuhus. Då fick jag veta att Ingvar skulle delta på ett ekonomiskt seminarium här i Stockholm. Det var ju väldigt sällan han gjorde framtiden på den tiden. Och jag bestämde att jag åker dit, nu ska jag träffa honom. Och det var ett stort seminarium, det var säkert över 1000 deltagare. Det första jag gjorde var att spana in var satt han. Och när han gick upp på scen så hade jag bestämt att när han kommer ner, då går jag fram till honom. Och det gjorde jag. Och det blev ju ett varuhus i Haparanda som öppnades med en pompa och ståt. Vad var avgörande argumentet? Ja, vid det tillfället så hade jag bland annat en bild där jag visade hur mycket människor det bodde i närheten av Haparanda. Mm. Det gränslösa Haparanda där man såg både Finland, man såg Norge, man såg Ryssland. Mm. Jag vet inte, det var det han tände på, för att jag gav de där bilderna åt honom och det gick ett tag, så ringde han upp mig och sa att hörru du, jag slarvar bort dem, jag behöver nya. Men drivkraften, Lars, du har ju jobbat med många av de stora entreprenörerna. Du jobbar ju väldigt nära Jan Stenbeck också, du har jobbat med Erling Persson och så. Har du någon teori bakom Ingvar Kamprads drivkraft? Nej, men jag tror det lite som du är inne på, det här att vilja skapa någonting och visa att man duger. Jag tror att det är... Trodde han inte att han dög? Nej, men jag tror det också. Jag kan känna igen det där lite i mig själv ibland. Att du som är gammal musiker, då, om jag får säga så, det är ju liksom sista gigget som räknas. Och så är det även inom företagandet. Man ska hela tiden bevisa att man kan. Mm. Och jag vet inte om det har sin grund i någon slags bekräftelse. Mm. Kan du ha också? Det kan jag, ja.
Du talar också om hans ständiga fokus på kunden i det här. På vilket sätt kunde man se det? Nej, men det är ju det här att han, om vi var på ett styrelsemöte någonstans, ja, då fastnade ju Ingvar alltid och pratade med alla medarbetarna. Vad kan vi göra bättre? Tycker du att öppettiderna är bra? Tycker du att det här funkar? Och den där närheten inte kunna ta en oerhört stor del av framgången som många av de här bolagen som H&M och andra har, tycker jag. Ni hade någon intern tävling också, att ni höll på vem som kunde pruta mest. Gick det till? Ja, men jag besökte ju Ingvar ett antal gånger på hans lilla vingård nere i Frankrike. Och alltid på söndagar, då skulle vi ju tidigt på morgon till en stor marknad. Det var 6 på morgonen, det var mörkt när vi åkte dit. Och då hade vi alltid en tävling med som kunde köpa billigast vitlök. Det fanns många som sålde vitlök där. Och ja, han vann för det bästa. Den en gång vann jag mot honom, och då vann han det. VM i billig vitlök. Men jag kan nog lägga till det. Jag var nere och träffade honom i Frankrike förra sommaren. Då, och då envisade han sig genom att skulle ha en rullstol med sig. För det var väldigt bra när man skulle pruta. Då. Så att, som ja, trick. Ja, som trick. Då. Men han hade ett annat trick också. Jag vet inte om du vet om det. Det gällde att ta en riktigt gammal rostig bil när han åkte dit ut. Ja. Så han åkte alltid med en Renault 5 som var riktigt skraltig, så att alla såg att här kommer en som inte har så mycket pengar. Nu lättare att pruta. Ja, alltså det där var på riktigt. Anders, du har ju hittat i boken, är det några bilder som aldrig varit publicerade förut. Mm. Hur har du gått tillväga? Ja, det är, egentligen har jag gjort research och hört mig för och träffat folk och sådär. Men i samarbete med förlaget Bertil Ekelid så har vi hittat bilderna via IKEA. De finns ju på IKEA-museet. Och jag tycker de är så spännande, för de ger en delvis annorlunda bild av Ingvar som pappa. Hur har du behandlat de här skuggsidorna i hans liv också? Han har ju ett fascistiskt förflutet, så att säga. Jag har beskrivit dem och inte gjort så stor sak av dem, men de finns där som en del av hans berättelse. Och det är på något sätt också det som gör mig nyfiken på vem Ingvar Kamprad var och försöka hitta, inte förklaringen till, men alltså hela de här olika delarna. Så nära förklaringen vi tror väl, komma. Vi tror väl, och han trodde att det handlade om hans bakgrund, mycket hans farmor som var tyska och hade den typen av åsikter. Och man hade också ett ungt engagemang i fascistiska rörelser. Så var det. Och förklaringen till det är inte helt lätt. Jag tycker det är en gåta för mig själv. Pratar ni om det någon gång? Ja, jag har ju mött journalister tidigare som har tagit upp det. Och jag har väl Ingvar många gånger sagt att jag vet inte hur många gånger jag ska be om ursäkt för det. Och han skrev ett brev till alla anställda och bara om ursäkt för det. Och ingen är ju liksom, alla har ju våra fel och brister, och även Ingvar. Ja. Hur känner du så här idag när Ingvar inte längre finns här? Ja, alltså det där är ju en organisation där ledningsgruppen har, många av dem har arbetat 20-25 år och blivit uppfostrade av Ingvar. Så att det finns kvar liksom mycket Ingvar. Sen kan du skruva ihop en byrå? Ja, jag tycker det är jättekul att sätta faktiskt ihop med IKEA-möglerna. Ja, det är jätteroligt, va? Och när man lyckas, ja, då är det bra instruktioner och antalet pluggar och skruvar stämmer alltid. Det blir aldrig något problem att få ihop det. Ja, en stor del av hans arv har också gått till företagare i Norrland. Är det din förtjänst eller? Jag vet inte. Han var ju uppe väldigt mycket besök till mig uppe i min hemby Karung, och vi åkte runt alltid då i Norrbotten och besökte småföretag, och han värmade mycket för dem, och vi pratade om det här många gånger. Vi får tacka för att ni kom, och vi